behöva träna många olika grejer för att dels känner man väldigt tydligt vad som händer. Och sen är det gammal grej från samurajstiden att om jag gillar honom så griper han i handen och hittar han en grav och så här. Då ska jag kunna ha en lösning på det. Det har vi båda en. Så vad jag säger är att jag vill kasta honom, det är ganska lätt. Utan att göra det så mjukt och behagligt som möjligt för båda. Han ska också tycka att han är kul. Titta vad kul han har. Vi har nog väldigt roade. Och just det där har tid, va? Man måste lära sig att slappna av. Om jag är spänd här och kommer hemma, jag tycker att jag slappnar av. Då halkar det lite ur honom också. Tänka så. Jag sitter. Det var det. Sen träder man med vapen också. Det här är en knäskärm, för det är inte så lämpligt att fäktas med varandra med en slipad klåsvärd. För att det skulle få upp engelskapen. Men Aikido kommer från gamla samurajer också. Och vi ser här en gasat i Aikido som man inte ska göra i gasat. Man flyttar på sig. Man blockerar den där attacken och man släpper fram den. Och när ni ser svärdet här så förstår ni hur det är. Så förstår ni poängen med det. Det är inte så bra att försöka stoppa ett anfallande svärd. Så därifrån kommer de idéerna och man går undan inte bara en del av kroppen utan hela. Ni förstår poängen i att inte göra något så svärd. Voilà. Tack. Hur de fungerar när de försöker stå stadigt.